Ja, det kan vi väl hålla med Mårten Leijmar om att det där var alltid en riktig liten extra läckerhet. Mårten Leijmar intervjuar alltså dels Fredrik Rin och dels avslutningsvis Pasi Järvinen. Nu sitter ni förstås och väntar på att få titta på Brages damlag. Men då får ni faktiskt vänta ytterligare en liten stund. Den som väntar på något gott väntar ju aldrig för länge, som vi redan har konstaterat. Nu ska det nämligen handla om ungdomsbasket ett tag framöver. Landstingscupen närmare bestämt. Ja, nu är det dags igen för 17:e året kommunmästerskap i minibasket. Och här brukar faktiskt de flesta av mellanstadieeleverna i kommunen vara med. Och många Bråestjärnor har spelat här genom åren. Håkan Stenman, Sören Ekstedt, Martina Pilqvist och Gabby Olén till exempel. Som vanligt börjar det i höst med spel i rektorsområdet, och efter nyår går cirka 60 klasser vidare till triangelspelet. I mars blir det kommunfinaler. Men till pokalerna är vägen lång, även för fjolårssegrarna på Oxhagsskolan. Och förresten, det viktigaste är ju inte att vinna, utan att vara med och kämpa. Och det är flera tusen killar och tjejer som gör det. Något som inte minst sponsorn Vivo tycker är bra. Och i år är landstinget också sponsor. Varför då, Maria Ottosson? Ja, landstinget jobbar ganska mycket med rekrytering. Och vi har haft en ungdomskampanj som vi har kört i ett års tid. Och det här är ett led i den satsningen då på ungdomar. För att vi ska få ut information om vad landstinget är för någonting och vad det finns för olika jobb inom landstinget. Det finns ett hundratal yrken då som man kan jobba med. Så här springer en massa blivande sjukvårdsbiträden och liknande omkring på basketplanen då? Ja, precis. Och vi vill gärna väcka en tanke att man kanske kan hitta drömyrket även inom landstinget. Finns det drömyrken inom landstinget då? Ja, många tycker det. Det tror jag man kan säga. Ni har en massa utbildningar också inom landstinget. Ja, vi har vårdutbildningar, både till sjuksköterska och undersköterska. Man kan bli laboratorieassistent, sjukgymnast och ortopedtekniker. Det finns rätt många tekniska yrken inom landstinget som är väldigt spännande faktiskt. Så att det är inte bara läkare som jobbar inom landstinget. Vad kommer du att säga nu att när landstinget går in med såna här kampanjer att det blir just basket nu då? Ja, basket är en intressant sport tycker vi, för att det är många tjejer och killar. Det är alltså både och, det är inte bara en killsport. Det är en jämlik sport som vi ser det. Och det gör det extra intressant eftersom de flesta som jobbar inom landstinget är kvinnor. Vi har 90% kvinnor anställda i landstinget idag. Du berättar också att ni har andra kampanjer som ni har gjort och håller på med. Ja, det är den här ungdomskampanjen som jag nämnde tidigare då. Och där har vi gått ut med en ungdomstidning där vi beskriver olika yrken och jobb, vad man tjänar i landstinget, som vi skickade ut då förra hösten. Tjänar man bra i landstinget? Ja, man tjänar i alla fall inte dåligt. Så det här är någonting som våra basketspelande ungdomar kan sikta in sig på egentligen. Det finns jobb i framtiden i landstinget. Inom sjukvården kommer det alltid att finnas jobb, intressanta jobb. Och det finns många jobb där man kan utveckla sig och läsa vidare. Och här kanske de finns, morgondagens vårdpersonal. Vem vet? Men idag tänker de mest på basket. Klasserna på Öxnehaga var nämligen de allra första som anmälde sig till landstingsvivokuppen. Och då måste man ju passa på att träna lite grann på rasten. Therese och Linda är två tjejer som tränar i Brahe också. Tränar två gånger i veckan en del. Var då någonstans? Vi tränar på Södergårdsskolan och Gamla idrottshuset. Så ni är lite halvproffs ni också då? Helproffs. Helproffs. Ska bli helproffs så småningom. Ja. Hur tror du ni går i år då? Det ska nog gå bra. Ni siktar på att vinna igen? Ja. Ja.
Ni tränar lite grann också, lite extra här. Jag ser, det är inte bara de här träningstillfällena, utan ni håller på lite grann på dagarna med. Ja, vi gör lite på skolgården så här också. Mm. Jag var skjuten lite så här. Det blir lite extra träning där. Mm. Så kanske ni dribblar på väg hem från skolan också. Om ni egna förhållanden. Det vet ni nu att är man med i Bråö och är minispelare så får man en egen boll. Ja, det väntar vi på. Så kan man träna lite extra. Ja. Ja, det blir spännande. Mm. Okej, tack så ni har. I november börjar landstingsvivokuppen. Och Bråö-magasinet kommer givetvis att följa hela vägen fram till finalerna i mars. Då får vi se om det blir fler pokaler till prishyllan på Oxhagsskolan. Ja, det får vi se när den tiden är inne. Det var Lasse Nordmalm som hade gjort det här reportaget och intervjuerna. Landstingscupen, ja, det verkar spännande tycker jag det där. Och som sagt, i Bråö-magasinet kommer vi att följa den här turneringen med rapporter. Anmälningstiden, ja, den går ut den 2 november. Ni ska få den igen lite senare i programmet.